som hela vårt lag. Fortsätt nu bara, kör bara. Två kommer connector, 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 connector. Vart går ni iväg? Snyggt. Rachar jag sönder lite. Är det en apps eller? Nej. Ska jag äta dem? Jag kommer ihåg. Aslåg, sköter upp i. Haha, jag isade den. Gå ner, gå för dem igen. Super. Eller så spelar